Hej, jag heter Adam. Idag ska jag visa er denna metallbandsåg. Denna fantastiska apparat som man kan kapa metall med. Jag ska ta lite teknisk data för det först. Den största diametern som den här sågen kan såga, det är 220 mm. Och den har två stycken bandhastigheter. Och det är 36 och 72. Jag ska börja med att titta på lilla panelen här. Där har lite lampor och knappar. Högt upp här så har vi en svart liten ratt. Ställer vi den i det läget så kan vi styra maskinen med knappen här uppe. Den stora gula med röd knapp har vi de två hastigheterna. 1 och 2, 36 och 72. Ställer vi den i första läget där. Så kan vi visa att kan vi styra den med den. Ställer vi den svarta ratten i andra läget. Så kan vi styra, då kan vi slå igång maskinen utan att trycka på en knapp, bara den gröna så. Behöver vi inte hålla in något. Och det kan vara bra när man ska kapa något som är lite större diameter på. Och kräver lite längre tid. Då kan det vara bra att ha den här funktionen så slipper man stå och hålla. Här har vi också till hjälp en hydraulisk cylinder. Som ni ser så står huvudet lutat lite rakt uppåt här nu. Och det ska ju sakta gå neråt när man kapar. Och då så har vi en spak här och en liten ratt där. När man ställer den spaken ner och så kan vi bara reglera hastigheten på själva huvudet så att den glider ner i rätt hastighet. Så att då blir det på det sättet. Och det är ju viktigt då så man får rätt skärhastighet på det så att det inte hugger till eller gör sönder materialet eller något liknande. Man kan även snedställa huvudet så man kan kapa av bitar i vinkel som vi har gjort här. Här har vi kapat av det aluminiumstycket i 30 graders vinkel. Och för att justera huvudet så har vi en spak här med ett hänglås. När hänglåset är låst så är huvudet låst. När det är öppet så kan man vrida det. Så vi drar spaken åt det hållet. Så kan man vrida hela huvudet på detta sättet. Och skruvstycket sitter då fast. Så att jag ställer in det här på 30 grader för vi ska kapa ett sånt snitt igen. Och så drar jag åt. Då har man lilla graderingen där och med en liten pil så att man ser var man är någonstans. Så jag tar det här aluminiumstycket och monterar upp här. Ska jag även sänka ner den så att jag huvudet så att jag ser var jag kapar någonstans. Så justerar jag in aluminiumstycket och jag på snittet där jag vill. Sen så har jag skruvstycket här. Jag lägger an lite grann och sen så har jag en spak så kan jag spänna det allra sista. Och nu sitter aluminiumstycket helt bomfast där och redo för kapning. När man kapar i metallen så vill man gärna ha någon typ av kylning och lite smörjning. Och då så har man en metallbearbetningsvätska som blandas med vatten. Och det ska vara 3-7% ska det blandas. Alltså 3-7% metallbearbetningsvätska till vattnet då. Så att antingen om man använder det befintliga kylsystemet som sitter i maskinen. Och då så har jag blandat till den här vätskan här. Och då ska jag fylla på den bak till. Genom ett litet nät som vi har här. Utan och spilla för mycket utanför. Sådär. Och den pumpen går då igång samtidigt som man kör igång maskinen. Jag själv är lite förtjust i att bara använda en vanlig sprayflaska. Bara för att det skvätter lite mindre. Och så ska man kapa lite mindre grejer så kan man, är det lätt att smörja till det då. Samtidigt som maskinen är igång. Sådär. Aluminiumet är fastbänt och vi har låst. Så vi inte den maskinen kan röra sig. Jag vill inte använda den knappen så att då ställer jag strömbrytaren i det läget. Och så kör vi på första hastigheten. Och så gröna knappen. Sådär. Och då sätter jag den spaken rakt ner här. Ska stänga de pumparna också där. Så. Och så börjar jag sakta sänka neråt där.
Så har vi även små ström, små kranar här då, om man vill stänga av den kylningen som finns med maskinen. Om man då i detta fallet vill enbart köra med sprayflaska. Sådär. Stänger jag av maskinen antingen på den eller om jag vrider av den på den ratten. Nödstoppen där. Så. Vinklar jag upp det så. Och så kan jag lossa aluminiumet. Så. Sådär. Då fick vi ett fint snitt här nu. Kan jag jobba vidare med den här biten. Tack så mycket.